Vill du utnyttja din elektroniska kalender lite effektivare? Du kan gå till Vilma och härifrån iCalendar kan du kopiera en länk. Därefter går du tillbaka till din Office 365-kalender, väljer Lägg till kalender från internet och under Länk till kalender klistrar du in den långa länken som du fick från Vilma. Ge kalendern ett namn, spara och efter en liten stund har du hela läseordningen sida vid sida med din egna kalender. Den här kommer givetvis att uppdateras till din telefon. Här kan du välja om du vill se enbart din egen kalender eller om du enbart vill se läseordningen. Under den här händelsen ser du ett hänglås, vilket betyder att den här händelsen är av privat natur. Och ifall du har delat den så kommer utomstående enbart att se att du är upptagen.